choklad. Nya Milky Way Crispy Rolls med allt det goda från mjölken. Spröda utanpå, krämiga inuti. Milky Way. Det magiska finns i mjölken. Allra först vill jag tacka för den stora ära som visats mig när jag har fått det hedervärda uppdraget. 1, 2, 3. Skurt är mycket glad och mycket stolt över det här uppdraget. Ja, Skurtmagasinen, lördag, söndag, onsdag. Missa inte dem för säkerhets skull.